God morgon och välkomna till mitt kök. Idag vi vill göra en jättebra recept med jättebra smak. Chicken cacciatore. So, the first thing, vi måste steka en kyckling i pan. Den här är kycklinglår och jag steker in rapsolja. Inte ta alla den kyckling in den stekpan. Du måste ha lite space så det kan ha en bra färg. So, vi vill season med lite salt. Och lite svart peppar. Och nu när du har en jättebra färg, titta här. Just som där, det är perfekt. Så du har en jättegillande color, en gillande färgen. Det är perfekt. Först jag steker i en stekpan för en bra färg och the outside looks good. Och efter, sen, jag vill baka en ugn i en bra sås. Nu när det kyckling är färdig, I'm gonna leave it to rest on a place och jag vill börja med den sås, så jag vill hacka en lök. Jag börjat med liten gul lök och jag vill ha lite vitlök också och sen lite paprika också. Nu när jag har alla mina grönsaker hackade, jag vill börja och steka den till den blir mjuk. Så, vi börjar med den. Först jag vill börja med vitlök och lök och efter jag vill göra den paprika och sista jag vill göra med den burktomater. Jag använder burktomater och du kan ha en bra burktomater när det inte är hackat. Den hela tomaten i burk är jättebra, så jag ska den. Och nu det doftar jättegott. Så sen jag vill add a little bit of vitt vin. Så, in goes the vitt vin. Nu med en gaffel, ta den och smushit. Jag vet inte den svenska ord för den, men smush in engelska. Nu när det bubblar, jag vill ta lite torkad oregano. Det var en jättebra smak i här. Den sås måste koka nu för 10 minuter, men första jag vill ta lite salt och lite svart peppar, just för en liten smak. Nu, jag tänker den sås är perfekt. Det är reducerad, koncentrerad och nu jag måste smaka lite. Mm, det är perfekt just nu. Men om du vill ha lite mer smak, du kan ta lite socker. Så, nu jag tar över här och jag vill göra en liten säng för den kyckling. Jag vill ta den kyckling in här och efter sen, jag vill ta in ugn. Jag avslutar med den sås över den kyckling och sen det går in till ugn för 200 degrees Celsius för 30 minuter och det blir perfekt. Den kyckling är perfekt, men den sista jag vill göra vill ge jättemer smak. Så, lite mascarpone för en jätterich flavor in here. Så ta lite teaspoon and then just mix in. Och den färska citron över här är underbart. Underbart indeed. Så nu, det är nearly slutat. Så den sista jag måste göra med lite basilika leaves. Om du vill, du kan hacka den basilika och ta in den sås. Men kanske det är väl lite bättre när du tar lite leaves överallt. Nu är maten färdig och jag lovar det är jättebra och har mycket smak. Det är perfekt för en lördag med alla din kompisar. Så nu, jag måste säga hej då! Hej då!